Är vi igång? Ja. Ja, då tänkte jag att vi skulle montera cold cutter på bakdäck. Och nu kör vi då utan innerslang, alltså vi kör slanglöst. Och jag kommer att visa sen hur jag gör när jag preparerar en fälg. Så att den ska bli tät, så vi kan köra slanglöst. Och anledningen till att vi försöker att köra slanglöst är att det är mycket enklare att göra själva däcket. Det är 700 moment mindre som vi behöver göra. Ja, det är som vanligt. Bitsallern. Kvartum. Så kör nu har vi bricka på. Redan på utsidan. På fram är, för det här är en mindre cold cutter, det här är standarden och där är ett lite mindre, huvud är det lite mindre. Så då får vi komplettera med bräck för att få riktigt starkt, va. Och så brukar jag sätta precis, det är såna här gjutpiggar här i gummit. Och så försöker jag sätta varje dubb precis mitt emellan. Och då kan du köra det här rakt i bara. Den behöver inte förbereda någonting, va. I och med att vi inte ska ha någon slang i. Då kör vi i det här bara. Jag kan ju kasta på mig lite högre hastighet då, så. Så stannar den när den ser att den gumminabben börjar på att svälla lite grann här, va. Då är det ju. Det är okej, va. Jag har gjort första momentet. Ja, återigen som jag har gjort på framdäcket. Då sätter jag upp i min däckspridare, hemgjorda däckspridare. Och så har jag ju tagit hakan här så att det inte är så vass för däcket. Så tar ni ser så här så kommer den att se väldigt fint. Alla lägger på brickor på insidan. Har vi muttrar. Nu är på. Jag skulle visa er här hur det ser ut, men där ser ni ju själv när ni börjar. Nu har jag kamera på stativ där så det är inte så lätt att härma det här då. Sen så tar jag langhylsa. Passar här. Det är ju naturligtvis tum på amerikanska grejer. Så. Sätter på moment här, minsta. Då ska det gå sakta igen. Så. Så jag löst det här så ska jag justera. Släpper på däckspridaren. Jag däck så här. Då ska vi justera djupet på dubben. Och då så ska vi se här att det djupet här ska vara precis så att den ser att det trycker ner bräcka nästan i jämnhöjd med överkant på bräcka, nästan i jämnhöjd med gummi. Men drar du för hårt här, då minskar utsticket. Och drar du för lite, då sitter inte dubben särskilt bra fast i däck. Så den får inte gå för djupt och inte sitta för högt. Utan det ska se så att det blir ett bra tryck på bräcka här. Och det är väldigt. Det är lite pyssel då. Det är lite lagom pyssel. Så, nu sitter det här ganska bra. Och då så ska jag justera det här då. Så att den får bästa fäste. För det har ju olika fäster i här dubban beroende på hur den vänder dem.
Och den här dubben sätter den, enligt min mening då, det här kan ju bli personliga åsikter va. Då sätter jag den så här. Så spör pekar framåt, utåt, ut på kanten där du kommer på sladd. Sen det här där du ska ha driv. Då sätter de tvärs bara. Tvärs på däck så här. Med spör för att få mesta fäste. Och jag vet inte om ni ser här men. Det kanske inte syns men. Nu när vi inte ska ha några slang i. Då behöver vi inte kapa någonting. Vi behöver inte kapa coldcuttern och vi behöver inte slipa och vi behöver inte förbör. Utan det är mycket enklare att göra själva däcket. Och jag kommer att visa sen ungefär hur en preparerar en fäll då för slangröst. Tack så mycket!